Flaskanders var, precis som ryktet sa, en mycket förmögen man. Då polisen undersökte resten av kojan fann man under golvet en kista med drygt 1,5 miljoner kronor samt ett testamente i vilket Flaskanders skänker hela sin förmögenhet till Vrena församling. Pengarna ska nu användas till att starta ett ungdomens hus där pojkar och flickor med problem ska kunna odla sina talanger och utveckla sin kreativitet. En 51-årig man från Vargen är nu anhållen i sin frånvaro för mordet på den 17-åriga Therese. Nya uppgifter har nu kommit in och polisen är mycket optimistisk. 51-åringen är sedan söndagskvällen försvunnen, vilket stärker polisens misstankar om att han verkligen är den skyldige. En brinnande bil påträffades på måndagsmorgonen vid Svartsjön uppe på Halleberg. Det var vid 2-tiden på natten som en grupp franska kampare vaknade av en explosion och observerade ett starkt ljussken. Först trodde vi att det var ett UFO som landat, säger fransmännen till Västra bygdens utsände. Men när vi såg att det var en bil som brann förstod vi att något hade hänt. Polisen säger att bilen troligen har använts vid ett brott och därefter antänts i syfte att undanröja bevis. Allt är som vanligt. Ingenting har hänt. Allt är normalt. Ingenting har hänt. Paul, är du vaken? Allt är som vanligt. Paul, du måste komma upp nu om du inte ska komma för sent till jobbet. Hur är det med dig? Mår du inte bra? Ja, jo. Jo, jag mår jättebra. Verkligen jättebra. Mamma. Mm. Var pappa någonstans? Va? Var pappa någonstans? Pappa? Ja, jag vet inte. Han är väl och tränar eller jobbar eller något. Han kommer nog tillbaka snart. Så skynda dig upp nu så ska vi åka till mormor. Morgon. Hoppas att vi inte stör. Nej då. Vi skulle prata lite med Elof. Men det var värst vad du ser hängig ut. Jag har gjort något fruktansvärt. Den där polisen, eller vad det nu var för något. Vad var det för en? Vad ville han? Nej, han bara ställde lite frågor. Nej, jag vet ju inget om sånt. Ja. Men kunde du ha ringt i alla fall? Pappa och jag var faktiskt jätteoroliga. Fan, prata för dig själv. Jag visste hela tiden att det inte var någon fara. Ja. Huvudsaken är att du är hemma igen och allt är som det ska.
Tobias, vad ska du nu? Ja, fan, Linita, nu är du där igen. Ja, vi skulle vilja ta det med Elof, sa de. Elof, sa de, är han inte hemma? Nej, sa de, var det han då? Ja, inte vet jag, så jag är så. Ja, och så berättade de om bilen. När de hittat den uppe i Svartsjön. Jaha, sa jag. Låtsade som jag inte fattar någonting. Hoppas det inte har hänt något, typ. Så frågade de om de hade någon mobil. Så fick de det numret, så provade de att ringa. Fast det var ingen som svarade, såklart. Och så frågade de när jag såg han sist, så sa jag igår, vid 8-9 till någonting. Men sen stack han ut som man brukar göra utan att säga vart han skulle någonstans. Ja, sen sa de ursäkta att det störde. Så gick de. Det var inte mer med det. Vad är det? Men vad är det? Jaha, då åker jag då. Maria? Va? Jag åker nu. Okej. Okay. Ska jag köpa någonting till dig, eller parfym eller någonting? Nej, det är bra. Vad är det? Okej. Förlåt. Jag menade inte att det är lika bra att han knackar ihjäl sig så att vi vanliga hedliga medborgare slipper betala för sådana som han. Vad dumt. Gud. Jag menade inte det. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt, okej? Okay? Ja, det är något mer. Är det där att ditt engagemang från honom har något lätt perverst över sig, är det? Okej, jag ber om ursäkt för det också. Men... Vadå? Jag måste erkänna, om man inte var så jävla ung så är det nästan så skulle jag börja undra. Undra vadå? Hon går med flyg om en timme. Säg nu! Undra vadå? Då är det nästan så jag skulle börja undra om jag inte var förälskad i honom. Som galen efter dig. Men vad är det? Hon var inte död. Var hon inte? Nej. Men nu är han det.
Nu är han det. Men då är det bara du och jag, eller hur? Nu är det bara du och jag. Eller? Men Paul! Vad är det med dig? Vill du inte ha mig? Är du helt jävla dum i huvudet? Bara för att jag har gett dig en jävla bok behöver inte det betyda att jag vill leva med dig. Hon kunde inte ha sagt det lite tidigare. Va? Då hade jag ju aldrig gjort det. Gjort vad då? Tror du? Du är helt jävla sjuk. Du är fan helt jävla sjuk i huvudet. Maria Strid? Ja? Ja, tjena. Conny Börjesson. Det var jag som ringde. Ja, just det. Hej. Varsågod, sitt. Ja. Jo, som sagt, jag läste i tidningen om det här ungdomens hus som ni ska starta. Ja, just det. Ja, jag är gammal företagare och CB Larm, om du känner till det. Mm. Ja. Ja, hur som helst. Jag var med och satte igång det och byggde upp det från grunden kan man väl säga. Och ja, jag kände väl att ja, det fick räcka då eftersom ja, jag ville pröva någonting annat. Och så läste jag om det här i tidningen då och tänkte att ja, det där, det vore ju något. Alltså, det skulle jag vilja göra, jobba med ungdomar alltså. Eftersom jag har jobbat 20 år som företagare så har man ju lärt sig ett annat hur det är att bygga upp något från grunden. Så ja, jag tänkte att det kanske kunde vara värt något då, om ni har ett behov av. Som projektledare skulle jag vara väldigt intresserad. Ursäkta mig, jag... Va? Jaha. Åh, vad skönt att se dig. Men vad är det? Jag har en sak att berätta för dig. Okej. Kom. Det var jag. Det var jag som dödade Flaskanders. Jag vet det. Va? Jag har vetat det hela tiden. Eller inte vetat, men jag har haft det på känn. Varför har du inte sagt något? Därför att jag ville att du skulle komma och berätta det själv. Men det var liksom inte meningen. Jag skulle bara sno lite pengar för att betala den här skulden, vet du. Mm. Så dök han upp där. Och jag blev rädd. Försökte sticka. Och så höll han fast mig. Och så blev jag tvungen att knuffa undan honom. Och så föll han. Så får veta att han är död. Varför jävlarna tvingar mig att gå dit? Vad fan skulle jag göra? Tobias. Men då, så att han skulle slå sönder mina knäskålar liksom. Tobias. Vad fan? Det var inte du. Det var en rad olika omständigheter som ledde till att han dog. Och i den kedjan är du visserligen delaktig, men det innebär inte att det var du som dödade honom. Ta med mig innan jag går till polisen.
De har inte öppnat än. Självklart. Sätt dig. Vill du ha kaffe? Tack gärna. Du har inte en macka också? Jo, visst, visst. Jag tänkte... Du kanske skulle ringa den där Ella. Ja, hon kanske vill följa med ut med hundarna. Du sa ju att hon gillar hundar. Ja, jo, det gör hon. Mm, då så. Ja, ni två, ni verkar ju ha funnit varandra. Kanske det. Men tror du hon vill det då? Efter allt som har hänt. Varför inte? Nu är du ju frikänd på riktigt. Ja, hej, det är jag, Bernie. Ja, hej, det är jag, Bernie. Eller Olle. Bernt. Nej, fan. Ja, hej, det är jag, Bernie. Du, jag tänkte bara fråga. Du har inte lust att hänga med ut och gå en sväng med hundarna någon dag? För då skulle vi kunna gå över heden här alltså. Ja, något kan vi väl använda dem till. Äppelmos eller något. Hallå? Ja, hej. Hej. Jo då. Det är bra. Ja, visst. När då? Idag är kanske lite svårt, men... imorgon. Ja, vilken tid? 5. Okej. Ja, hej då. Vad vill ni ha för dricka? Vad vill du ha dricka? Vatten. Mm. Vatten och en Cola Light, tack. Mm. Mm. 90 kronor, tack. Ja. Mm. Gud! Hej, Rebecca! Hallå! Tack. Var har du pappa någonstans? Jag vet inte. Han är borta. Är han borta? Nej, jag vet inte. Tror du han var med dig? Med mig? Nej, jag har inte sett honom på flera dagar. Konstigt. Jag hoppas det inte hänt något. Men alltså... Jag såg bilen hans igår kväll. Va? Vänta, jag ska bara... Tjena, Micke. En Roma special med extra räckor och en stor stark. Det fixar vi det. Ja, visst. Men det var inte Elof som körde utan någon annan, någon som jag hade sett förut. Hur såg han ut då? Nej, vet inte. Ung, 20, 25, någonting. Halvblond, såg lite... Nej, jag vet inte. I alla fall inte någon som Eila får umgås med. Vadå? Nej, jag bara... Hallå! Ja. Kan du inte gå och sätta dig så länge, gumman? Mm? Ja, men säg. Jag vet inte om Eila har berättat. Men det finns ett kille på mitt jobb som... Nej, förresten. Jo, men säg. Ja, men han är liksom helt besatt av mig. Och jag vet inte, men när du beskrev honom så... Det lät precis som den här killen. Fast jag tror inte han skulle göra något.
göra... Döda honom eller så? Det tror jag inte. Mamma! Ja, jag kommer, gumman. Fast man vet ju aldrig. Men sen så hittade jag honom på badrumsgolvet. Han hade tagit en överdos. Sen efter det så orkade jag inte mer. Så jag ringde min mamma och så bad jag henne komma och hämta mig. Men du har åkt hon till New York för att hämta dig? Mm. Ja, det hade min morsa aldrig gjort. Jo, det hade hon säkert. Om du bara hade frågat henne. Ja, men vad sa hon då när du berättade allt det där för henne? Nej, hon tog det jättebra. Men efter det så bestämde jag mig att det är bättre att hålla sig till sanningen, även fast det är svårt, än att alltid gå omkring och ljuga. Jag går ut en sväng. Ta med dig nyckeln. Pappa och jag går nog och lägger oss snart. Polisen har en längre tid haft ögonen på 20-åringen. Alltså en hängdags av polis i samband Ja, men nej, det behövs inte. Jag får sova över det. Nej, vi ska spela tv-spel. Ja, nej. Ja, men vi ses imorgon. Mm. Hej. Och vad var det där om då? Vadå? Spela tv-spel. Trodde att vi hade kommit överens om att från och med nu var det bara sanningen som gällde. Vad fan ska jag säga då? Att jag... hemma hos en kvinnlig präst och dricker vin och grejer. Kan väl inte göra det, men vad fan skulle de tro? Mm. Vad skulle de tro? Vakna! Vad fan är han? Vem? Ja, vem fan tror du? Elof såklart! Vad fan har du gjort med han? Jag såg någonting! Jag såg dig för fan i bil! Jag såg hur du körde bil! Det var inte jag som dödade honom. Vadå? Så han är... Ja. Det var inte jag som gjorde det. Nej, men fan gjorde du det då? Det var Sanna. Sanna? Ja, jag skulle bara gömma honom. Men det var hon som körde kniven i ryggen på honom. Ja, vad säger du? Va?
Ska vi slänga henne i sjön, eller? Vadå? Jag tycker vi låter honom vara. Det räcker nu. Va? Vi skiter i det. Jag orkar fan inte hålla på så här längre. Men du, vad fan? Ska vi bara låta honom vara kvar här då, eller vadå? Gör vad fan du vill, jag skiter i vilket. Ja, vad ska du då? Jag drar till Gotland. Gotland, vad fan? Hallå? Är det någon där? Maria? Maria? Va? Det är spökare nu. Spökare? Ja, jag vet inte, men det är någon klirrande ljud. Den 51-årige man som varit anhållen i sin frånvaro för mordet på Therese dök på måndagen oväntat upp och överlämnade sig själv till polisen. Mannen sade sig vara mycket ångerfull och förklarade att han inte orkade ljuga längre. 51-åringen sitter nu häktad i väntan på rättegång. Enligt sin advokat har han erkänt gärningen och är beredd att ta sitt straff. En 35-årig man från Vargön är nu skäligen misstänkt för mordet på Flaskanders. 35-åringens bil har enligt uppgift observerats i närheten av Flaskanders koja vid tidpunkten för mordet. Mannen, som sedan tidigare är känd av polisen, är nu efterlyst via Interpol eftersom man befarar att han har lämnat landet. Mannen som sedan tidigare kände polisen är nu anhållen i sin frånvaro och efterlyst via Interpol. Eftersom man befarar att han kan ha lämnat landet. Förstår du vad det här betyder? Du har fått en andra chans. Sanna! Aj! Aj! Fan, jävla skit!
Trodde jag var död? Varför skulle jag tro det? Lägg av för fan. Okej, jag erkänner. Förlåt, det var dumt. Men de lät dig leva i alla fall. Ja. Ja, de gjorde det. Jag sa ju såklart att det var du. Jaha. Vad sa de om det då? Ingenting. De lät inte ens särskilt förvånande. Ja. Men de lär inte gå till polisen i alla fall. Och polisen tror att Elof har stuckit utomlands. Och det kan man ju få fortsätta tro, eller vad tycker du? Ja. Så om inte du säger någonting, så gör inte jag det heller. Okej? Okej. Tummis på det. Tummis. Oj, jag var snabb med mig. Jag vill inte få en utskällning av Gunvor. Nu har du väl något att skriva om i alla fall? Jag har väl det. Ta pinnen! Hörrni. Tjena! Upp. Var det? Jo då, det är bra. Ta pinnen! Har du sett tidningen? Ja, det har jag. Skönt, va? Så in i helvete. Du, har du tid att komma med? Jag skulle vilja visa dig någonting. Säg det som det är. Fast kanske inte det där med flaskan, Anders. Inte än i alla fall. Okej. Okay. Hallå? Kom in. Hej. Det här är Maria. Hej. Hon är präst. Ja, jag ser det. Hej, Lenita. Maria, hej. Är inte farsan hemma?
Jo, han är i garaget. Kan inte du springa ut och hämta honom? Kan jag själv? Nej, men gör det, schyssta, det är viktigt ju. Ja. Tobias har någonting att berätta för er. Ja, så ligger det alltså till. Tyckte ni borde få veta. Ska ni inte säga något? Ja, jag vet. Fy fan. Fy fan, det trodde jag inte. Att ens egen son var en knarkare. Sluta. Jag skiter i det här. Tobias, gå inte. Tror du att du är den enda i världen som mår dåligt? Eller? Ja. Tror du? Tror du att en annan alltid har haft det så lätt? Med heltidsjobb och träningar. 3-4 gånger i veckan, va? Tror du det? Och allt jävla pappersarbete som ingen annan vill ta. Tror du att det är så jävla kul, va? Sluta för fan! Inte fan har jag börjat knarka för det! Vad står du där för? Följ efter honom! Tobias, älskling! Och släpp honom inte ur sikte! Fy fan. Det där var nog det mest korkade jävla skitsnack jag hört i hela mitt liv. Hur fan kan du säga något sånt efter allt som han har berättat för dig? Va? Han vill ju bara att du ska se honom, men du ser ingenting! Tobias, snälla, kom tillbaka! Tobias! Släpp! Kan du inte göra det? Nej, det kan jag inte! Jag vet att pappa kan vara dum ibland. Men jag vet också att han älskar dig. Han vet bara inte hur han ska säga det. Vad ska jag säga? Du behöver inte säga någonting. Men du vet, eller hur? Ja, jag vet. Lycka till nu då. Tack. Vi kanske ses någon gång. Du kommer inte att kolla på matchen ikväll då? Nej. Henrik kommer hem så jag ska göra lite middag till honom. Okej. Okay. Mm. Du, det kanske... Det där med natt. Ja. Nej, men nej, det är lugnt. Jag fattar. Det är lugnt. Säkert? Mm, absolut.
Snälla människa, sitt still. Kommer snart. Hej. Ja. Ska vi gå då? Mm. Kom bovarna, kom. Upp, hopp och lek. Lite spatt igenom här. De är snälla. Hur många är det? Tre, sa du? Ja. En heter Rex och han är yngst. Han är bara ett år gammal. Sen är en, han heter Gizmo och han är 5 år. Och så är det Tyra, hon är äldst. De gillar dig. Tror du? Ja, så där ser man på en gång. Jaha. Vart ska vi gå då? Vet inte. Får du bestämma. Tobbe. Tobbe. Hur är det? Jo, det är okej. Okay. Tror du att du kan spela eller? Ja, vad fan, det är klart. Ja, för om du inte kan det så kan jag alltid ringa Lunkan, va. Det är liksom inga problem, va. Så jävla viktigt är det inte. Det är klart jag spelar. Ja, det är bra. Det är bra, Tobbe. Så ska det låta. Ska vi ta dem? Ja, ja, ja! Ska vi ta dem? Ja, ja, ja! Ja, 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 ja! Hallå? Hej! Hej. Oj, vad är det? Vadå? Ja, du verkar så glad. Ja, jag kanske är det. Varför då? Vadå? Har hänt något? Varför frågar du det? Det riktigt lyser om dig. Jag är väl kanske glad för att se dig. Skål. Skål. Nej, ingen aning. Han dyker väl upp så småningom?